I begynnelsen så skapade Gud himmel och jord. Den 6:e dagen skapade han de första människorna, Adam och Eva. De bodde i paradiset, Edens lustgård. De fick lov att äta av allting, utom frukten från kunskapens träd. De lurades dock av en orm som hemlighet var Satan i förklädnad att äta av frukten. Och de kastades som straff ut från Edens lustgård. Adam och Eva fick 2 söner, Kain och Abel. Abel var dock den som var mest omtyckt av Gud. Och detta gjorde Kain så avundsjuk att han bestämde sig för att döda sin bror. Mörkret spred sig. Snart var hela jorden full av krig och död. De enda gudfruktiga människorna var Noa och hans familj. Gud sa till Noa att han tänkte dränka hela jorden i en syndaflod. Noa skulle därför bygga en ark där han skulle samla ett par av alla världens djur. Det gjorde som Gud sa, och snart var arken full av djur från alla världens hörn. Sen kom syndafloden och hela jorden dränktes. Noa och djuren på arken klarade sig dock, och efter 150 dagar så strandade arken på toppen av Ararats berg. Gud satte sedan regnbågen på himlen som ett tecken att ingen mer syndaflod skulle komma över jorden. Hundratals år senare slöt Gud ett förbund med en man som hette Abraham. Han visade honom stjärnorna och sa att så talrik kom din släkt att bli. Han sa sedan åt Abraham att ge sig av mot det förlovade landet Kanaan. Så Abraham tog med sig sin fru Sara och sina tjänare och gav sig av mot Kanaan. Så Abraham och Sara fick sonen Isak. Isak fick i sin tur sönerna Jakob och Esau. Jakob fick i sin tur 12 söner. Hans favorit var dock Josef. De andra bröderna var så avundsjuka på Josef så att de kastade ner honom i en brunn och sålde honom som slav till Egypten. I Egypten så fick han tyda faraos drömmar och blev på så sätt den näst mäktigaste mannen i Egypten. Han förlät sedan sina bröder och lät både dem och deras familjer bo med honom i Egypten. Men med tiden blev israeliterna slavar i Egypten och de fick jobba hårt för farao. Farao bestämde även att alla nyfödda israelitiska pojkar skulle dränkas i Nilen. En israelitisk kvinna sökte dock rädda sin son Mose genom att gömma honom i en korg i vassen. Mose hittades dock av faraos dotter och hon tog hand om honom. Men när Mose var vuxen fick han reda på sitt sanna ursprung och han flydde i panik från Egypten och blev en herde. Gud visade sig sedan för Mose genom en brinnande buske och han sa åt honom att befria sitt folk. Mose gick till farao och sa åt honom att släppa hans folk, men farao vägrade. Som straff skickade Gud 10 plågor till landet Egypten. Nilens vatten blev till blod. Gräshoppor, grodor och flugor invaderade Egypten. Alla boskap dog. Det blev mörkt i 3 dagar och alla Egypternas förstfödda barn dog. Efter de 10 plågorna gav farao upp och lät Mose och hans folk gå. Han ångrade sig dock snart igen och skickade iväg sina soldater för att stoppa dem. Mose delade därför på Röda havet så att han och israeliterna kunde gå igenom. Men när faraos soldater kom så slöt sig havet igen. På toppen av Sinais berg så fick Mose de 10 budorden av Gud. Och de återvände sedan till det förlovade landet Kanaan. Efter att med Guds hjälp blivit ner Jerikos murar återgick israeliterna sitt land som numera hette Israel. Men trots att Gud vakade över dem så ville israeliterna ha en egen kung. Och därför blev Saul Israels första kung. Israel hotades dock att invaderas av det onda folket filisterna och deras kämpe Goliat. Goliat blev dock dödad av den unge herden David. Och efter den bragden blev David Israels kung.
Hans son Salomo lät bygga ett stort tempel i Jerusalem. Men ju allt mer som tiden gick så började folket Israel glömma bort Gud. Gud skickade därför profeter till jorden för att föra hans talan till människorna. Men det funkade inte. Gud bestämde sig sedan för att inte visa sig för människorna igen förrän på en juldagsmorgon för över 2000 år sedan.